6. Det är Henderson som är tvåa. Det blir svårt att hänga på. Och nu får han att ligga på Östlund om man stålar Henderson bakom sig. Har någon polare som kör? Där kommer vi få en fight. 35-man parkerar lite vid svarta Sierra med gulvita ränder. Kanske iväg. Ja, så kommer där. 32an? Nej, 13. Med Henderson får inte lämna någon lucka. Då kommer Henderson komma in med 9 000. Och där lämnar han den luckan han inte skulle lämna. Och då är det inte så att man fightas med den där lilla. Tappar växa. Och mycket snyggt för upp igen så Henderson upp i ledningen för Östlund. Så var det 44an. Vesa Kujan på en tredje. Det är Saab. 9 000. Ja. Fjärde platsen har vi Fahlén. 38an Robban Norrmund. Och så är det 35 ny. Nu varmar jag ur det. På sista varvet. Henderson klarar att plocka 7 poäng när tidigare. 37an, det är inte mycket att putta med den där ute. Nej, det är känsligt. In på seger nummer 37, Niklas Henderson Haninge. För nummer 37, Rickard Östlund, hemmaklubben mot Sjuka. 44 Vesa Kujan 5. Rätt on. Patrik